Tja, jag är tillbaka med ett annorlunda video än vanligt. Men det är så att jag har blivit inbjuden för företag som heter Start Straight Play att vara med på deras livestream som är nu på fredag. De har bjudit in 10 stycken youtubers från hela Europa. Och jag representerar Sverige. Och vi ska köra under en kväll, så ska vi med på en livestream. Och vi kommer ha två lag, kommer ha 10 stycken som tävlar mot varandra liksom. En massa olika spel, nya spel såhär Ratchet & Clank som inte ens har släppts än. Och sen FIFA kommer vi köra, vi kommer köra Overwatch, nya Fallout DLC, en massa schyssta spel. Och vi kommer att tävla mot varandra och typ såhär visa de nya spelen, testa dem. Vi kommer ha olika intervjuer också, kommer vi ha och sådana saker. Så det kommer uppdelat under kvällen och det börjar klockan 6 på Twitch kanal. Borde finnas en länk här då, kan ni se namnet eller så finns det beskrivning också. Men och det börjar klockan 6 då, svensk tid, på fredag på deras Twitch-kanal. Och det håller på ett par timmar. Vi kommer vara liksom, det kommer vara så här blocksegment liksom, så det kommer vara typ så här olika delar. Och jag kommer då vara med i olika delar, så här tävla mot andra. Jag kommer köra en mot en mot vissa, testa nya spel och sånt. Så att det finns ett schema. Jag kommer länka en länk där nere till deras hemsida, deras eventsida. Där det står allting som ni behöver veta om streamen liksom. Men det kommer vara, jag kommer med på ett lag som heter Team Sword. Det finns två lag, Team Max och Team Sword. Då är jag med på Team Sword. Så hej, jag ser hej. Självklart hejar på andra lager också, men ni vet ju redan nu vilken jag vill heja på liksom. Och det kommer vara skul också, för ni kommer kunna vara med på giveaways. Det kommer vara jättekola sponsorer. Man får fått in så här. Ubisoft är med och sponsrar. Ni känner igen Ubisoft från så här Far Cry-serien och The Division och massa annat. Och sen Bethesda också med. Ni känner igen dem från Fallout, Skyrim. Inte så jättedåligt CV direkt. Och sen så finns det också 2K Games som är med och sponsrar, som gjort Mafia 2, Borderlands, massa schyssta spel, Duke Nukem Forever liksom. Så att det ska verkligen bli jättekul. Alltså jag har aldrig varit i Holland heller. Och kan inte Holland spela tv-spel och vara med på en livestream liksom. Men det är massa, det är 10 stycken med då. Och från olika länder. Vi har Mantros som är från, jag hoppas utan hans namn, från Storbritannien. Vi har Saknan, jag tror han är från Frankrike. Och sen Telepathusen som heter, som är från Finland. Och sen så här 7 stycken andra. Så att ni kan hoppa in där på länken för att ni ser vilka som är med liksom. Men det kommer i alla fall vara nu på fredag klockan 6 svensk tid på deras Twitch-kanal. Och ni får jättegärna komma och kolla. Ni får också jättegärna följa med på Instagram, för jag kommer posta lite behind the scenes-foton och så här lite sånt. Och Twitter också, för när vi vet lite mer info och sånt om hur det är. Alltså det ska bli jättekul. Jag är lite nervös för att vara ärlig. Men jag ska ta med en kamera också och försöka filma så mycket jag kan. Så jag gör typ såhär resan till Holland video eller någonting. Det vore rätt kul. Så förhoppningsvis blir det. Jag kan inte lova någonting, jag ska bli bäst på att filma så mycket. Men ifall ni har några frågor, alltså ifall någonting ni undrar för något som jag inte sagt, så lämna en kommentar under så ska jag svara på den. Men annars så finns den här hemsidan, eventsidan, där i stort sett allt står liksom. Så det är typ det. Nu på fredag klockan 6 på deras Twitch-kanal. Ni får gärna skriva in det i kalendern, berätta till er mormor, sätta en lapp på er hund liksom så att ni kommer ihåg. Jag gör inte det. Men ni får gärna komma dit på deras Twitch-kanal. Ni kan kolla på telefonen, på iPaden, på vad ni än har, datorn. Men det är liksom planen. Det är planen. Men jag kommer då flyga ner till deras huvudkontor, Start Select Play, som ligger i Eindhoven i Nederländerna. Som Eindhoven, jag känner inte till stan innan för att vara helt ärlig, men det är känt för att Philips har sin fabrik där. Alltså Philips, ni vet om, som heter skärmar, rakapparater, absolut allting liksom. Ett av världens största företag, väldigt coola. Nu bara så hypar jag upp så här Philips som totalt, men de har i alla fall sin fabrik där då. Så att det är coolt, det är typ vad Eindhoven är känd för. Jag tror de har sitt huvudkontor där också, men Star Trek Play i alla fall sitt huvudkontor där. Så vi kommer vara på deras, på plats där liksom, och streama från deras huvudkontor. Så det ska bli riktigt kul. Men i alla fall sista gången på fredag på deras Twitch-kanal, som vi länkar i beskrivningen, klockan 6 kommer det vara. Så det är fett när det kommer dit. Det kommer vara giveaways, det kommer vara massa kul. Och heja lagsvärd också. Men det får bli bra. Så syns vi förhoppningsvis på livestreamen.